Vi närmar oss slutet av konserten, eller ja, det har vi gjort hela tiden. Men nu är vi framme vid det sista numret. Och ja, vad har Beethoven nu med det här barockprogrammet att göra? Beethoven som var en sån revolutionär som ritade om kartan och med alla sina symfonier vände upp och ner på hela det symfoniska begreppet. Jag tittade i alla fall igenom symfonierna och insåg att sjuan är i alla fall den som mest är besläktad med barocka dansriter. Och hela den symfonin består av väldigt tydliga och dansrytmer. Och därför passade den ändå in i det här sammanhanget och vi ska inte spela hela symfonin för det, men vi ska spela den långsamma satsen. Eller den minst snabba, den finns ingen riktigt långsam sats i den här symfonin. Men i alla fall, andra satsen ur Beethovens sjunde symfoni vid det sista numret. Jag ska säga också att ifall ni vill höra mer då på både ungdomsorkester och symfoniorkester så nästa gång vi uppträder tillsammans är den 4 juni. Och sen uppträder även symfoniorkester på nationaldagen, traditionsenligt i Edsbergsparken. Då är det alltid fint väder och jättevarmt. Så tänk på det när ni går ut i vinterkylan sen. Att nästa gång vi ses så är det förmodligen mycket varmt. Men som sagt, nu avslutar vi konserten med